Det är en ny dag i Birutstallet och jag ska nu köpa en häst åt Penny. Jag har tjänat in ganska mycket stallpengar. Jag har också köpt träns, stövlar, byxor och en bättre hjälm. Det är för att slippa komma tillbaka hit senare, för att de mesta av de bra grejerna finns just här. Och jag orkar inte hålla på att kuta fram och tillbaka mellan Bay Ridge och Boa Vista. Men nu ska jag till slut köpa Pennys häst efter många tråkiga vändor med stallsysslorna. Och jag bestämde mig för att denna häst får heta Octavia. Det var ett förslag som jag fick från en av er. Och jag tycker jättekul att se era förslag. Och det är fullt möjligt att jag använder något annat förslag senare i spelet eller i nästa spel. Ja. Här är alltså friserhästen i Star Stable. Inte alls så som vi vana att se den för SSO. Då är den lite större, lite mäktigare. Men det här är nog inte en av de snyggaste hästarna i det här spelet, tycker jag. Nu har jag ett jättefult träns tyvärr. Men det är för att det är det bästa tränset som finns i det här spelet. Nästan som jag skulle köpa ett annat som ser lite vettigare ut. Men ja. Här nere har vi Bella Oaks, som vi skulle träffa förut. Och hon är väl medveten om alla miljöförstöringar här i området. Vi måste förstås hjälpa henne för att traktens svanar har drabbats av oljeläckan lite längre bort. Vi måste hjälpa Bella att samla in svanarna. Och de finns längre bort längs med stranden. Ja, vi ska hämta in svanar. Vi ska sen överlämna dem till veterinären. Här har vi en svan, mycket vacker, oljan är stängt. Och här fanns en liten vacker anka. Det är 5 svanar att plocka upp, tror jag, eller det är 4. Det är 4. Och så återvänder vi till Bella till att börja med. Åh, vad skönt. Nu har hästen lite uthållighet. Det hade ju inte Dizzy. Jag kunde inte rida den här galoppen utan att hon direkt blev jättetrött. Det var lite irriterande. Nej, vi skulle upp till Alena direkt. Då ska vi upp till Alena och så ska hon få tvätta rent svanarna. Sen har jag en känsla av att vi ska få placera ut dem igen. För de kan ju inte vara kvar på byn. Vad konstigt, svansen typ bunkar, ser ni? Varför heter mumleman? Hon ska försöka få det att bli bra igen. Och mamma. Nu ska vi placera ut svanarna i det fria igen. Så ner igen och sen får vi prata med Bella då vi är färdiga. Och sen är det inte så mycket kvar här. Vi ska iväg på roadtrip ut i ingenstans faktiskt. Men sen kan man då börja röra sig lite norrut. Det här är ett ganska kort spel som ni kanske märker. Det här är mycket kortare än Vinterryttaren. Och dels är det väl för att det är mycket färre. Det är färre medaljer. Det finns ju inte många lopp kvar. Det finns inte så många uppdrag heller. Vi ska tillbaka till Jordan sen. Då vi ändå ut och placerar ut fåglarna så ska vi titta efter olja. Och vägen ska vi se här. Ja, vi ska ut på roadtrip. Jag trodde vi skulle göra en sak närmare här först, men det blir alltså sen. Så vi börjar med att placera ut svanarna. Som jag sa förut så tycker jag ganska bra att det handlar mycket om miljöförstöring i det här spelet. Att man liksom är medveten om att det är inte så himla bra om det läcker ut olja i naturen. Men det är liksom bra att man får
lära sig vid tidig ålder. Men kom igen nu, dumma fågel. Så. Nu så ignorerar vi Bella. Och så ska vi ut och springa. Jag ska bara fundera på... Det var ett tag sedan jag gjorde det här. Men jag tror att det finns en väg här uppe. Det här spelet har jag inte spelat igenom ordentligt på några år nu. Men... Egentligen tycker man inte man borde komma ihåg allting som det är så litet område. Nej, det var inte. Här är ett vindskydd. Och sen runt nästa krökab till vindskydd. Det är liksom, ja... För natten kommer säkert någonstans emellan de där båda. Ni märker nog nu att nu kutar vi in på grottområde. Jag tycker det är jättekonstigt eftersom det liksom, det går ju en väg in här. Men ja, ja, det vet inte hur mycket vi går åt, antar jag. Vindskydd nummer 2. Och vi ska fortsätta lite till. Det är ganska lång bit här. Eller det är långt om man har Dizzy. På den här ständen är det inte lika illa. Det blir ännu bättre sen jag har min sista tävlingshäst. Jag tror jag vet vad den ska heta nu. Det blir en hingst. Och nu när vi tittar ner här så ser ni att ni kanske känner igen det här på den vänster. För det här är en oljeplattform som då med stor sannolikhet ägs av Dark Ore. Vi ska bryta oss in på anläggningen för sånt gör ju vi. Och om ni ser här omkring sin att det, någonting är lite bekant. För att där borta är ett rör. Där borta är en liten nedsänkt plattform. Det var alltså här vi var i episod 4 av Starshine Legacy med Alex. Och det var där jag alltid är jätterädd. Det ser inte exakt grant ut nu. Det är lite ljusare. Det finns inga Dark Horse-snubbar som hotar att fånga en. Man slipper använda sin själakraft. Inför att Penny har någon. Men, ja. Nu ska vi hitta 3 stycken läckor. Och då för att komma dit får man hoppa över dessa rör. Jag gillar de här ljudeffekterna. Hör att hovarna låter annorlunda uppe på metallen här. Så ska vi åt sidan här. Nej, nu. Hur tänkte jag där? Nu tänkte jag inte alls. Jag tar alltid de här dumma vägarna så jag måste rida om allting. Så. Men still. Jag tror faktiskt att man skulle kunna rida ut dit. Men jag tror inte att det är möjligt att komma upp på plattformen. Eller komma ner i. Ja, ner i borde det vara. Jag tror som sagt inte det är möjligt, men man kan väl prova att läska ut och kolla. Det är ingenting jag känner att jag har rust med för att... Men kom igen. Jag ser liksom ingen vits i att bara trava ut ingenstans, för att man kommer ju aldrig någonstans. Just eftersom man kan röra sig som fortast i trav i vattnet. Jag nämnde aldrig det vinterryttaren, men även där det är isblock på vattnen kan man simma. Det går ju alla de här 4 startspelen. Man kan simma nästan hur långt ut som helst. Tror jag. Det finns väl någon osynlig vägg som stoppar upp en till slut. Men man kan liksom fortsätta ut i oändligheten. Och fortsätta ganska bra bit. Vi kan titta lite grann på röret här. Det går inte att gå ner här. Det är blockerat. Men det var ju här som... Alex klättrade ner, ni ser att det är översvämmat nu. Och där nere blev man jagad av Mr. Sands i rullstol. Vilket var en mindre trevlig upplevelse. Så man undrar ju lite grann om man tänker att Star Stables måste vara helt fristående från SSL. Eftersom Mr. Sands är med och han är inte direkt en superskurk. Eller i alla fall i förra spelet var han inte det. Och han sitter inte i rullstol och ser ut som han blivit avskalad för att få in, jag vet inte. Och ödesryttarna har ju inte sina hästar med sig här heller.
Men jag gissar att de här spelen är lite fristående, för att i nästa spel kommer några karaktärer från Star Academy tillbaka. Är det några? Det är två. Ja, jag tror inte det är några fler. Men det är ju en lite intressant grej faktiskt, tycker jag i alla fall. Man märkte ju att det här spelet kom liksom efter både Star Academy och Star Trek Legacy, just för att spelkontrollerna är mycket mer lika Star Academy och det är lite mer utvecklat med huvudmeny och allting. Jag kanske minns att jag vet fortfarande inte hur menyn i Star Academy fungerar. Trots att jag har spelat igenom alla fyra spelen några gånger nu och har spelat igenom dem till en YouTube-serie. Så, nu har vi två uppdrag att avsluta med Bella. Det är bra. Varför är det inte mamma och mamma? Fåglarna är glada. Och Bella vill ha följt som sin kollega. Åh, då kommer vi på. Jag tror faktiskt att jag kan få skötsel. Det är nog bra. Ja, det är nog. Så, nu vet vi också var felet ligger gällande... Nej, jag tror att det buggade. Gällande oljeläckan. Mm. Och för att lösa det måste jag prata med Willy Watts, som är rörmokare. Och jag har pekat ut honom förut. Han bor bredvid affären här uppe. Jag kan behöva utföra stallsysslorna en gång här, bara för att hålla Octavia på bra humör. Jag orkar inte hålla på att köpa hö, särskilt inte då det ändå i det här spelet går till så att om man ger hästen hö, hästarna hö vid... vad heter det? Då man utför stallsysslorna och ger hästarna hö så går ens egen häst hunger upp. Ja. Och då är det så onödigt för mig att köpa hö då jag ändå inte har obegränsat med pengar. Ja, vi får nu hjälp från Willy. Och vi ska återvända till oljeläckan vid industrirören. Eller först och främst ska vi prata med Bella, verkar det som. Men sen ska vi självklart iväg till industrirören. Jag kan ju... det fanns inget vatten där, typiskt. Jag tänkte bara skulle ge Octavia vatten så vi har det klarat. Jag vet inte ifall det går att bara trycka på bordet. Så kan vi ta den också. Och nu springer vi ner till Bella. Det är desperat behov av en ny jacka till Penny. Jag tror att det här är bästa schabraket jag har nu också. Det är så synd att alla är bruna. Jag tror inte att det blåa finns mer i det här spelet. Jättesynd. Och Bella kommer inte nå rören själv. Så att vi kuter verkligen i rören igen. Ta den vägen. Sväng häst, sväng. Och så ska vi täta läckan. Svänga där, ja det kan man. Jag och mina genvägar känner jag. Naja. En sak jag tycker är så himla härligt med det här spelet är att även fast det är så lite att göra så är det så sjukt fina miljöer. Och det här är nog nästan det sämsta spelet enligt mig. Jag har alltid sett att Vinterryttaren är det sämsta. Men jag har insett hur mycket fel det är i det här spelet. Det är så mycket buggar och det är... Okej, kanske inte bara för buggarnas skull, men det är så lite att göra så det blir nästan inte värt det. Man pallar nästan inte att starta upp spelet bara för att man inte har någonting att göra i det. Men i nästa spel blir det mycket bättre. Det är inte så många fler lopp, tror jag. Men det är väldigt mycket olika saker att göra. Och det är många karaktärer. Nu kommer jag på att det var faktiskt en till Star Academy-karaktär. Det blir tre stycken. Tänk vad jag ljuger, vad jag glömmer bort hur det ska vara.
vill jag komma fram och bli färdig med det här. Man behöver bara besöka industrirören de här två gångerna, tror jag. Om jag måste tillbaka hit en tredje gång, bara springa fram och tillbaka mellan Bella och rören, då blir jag tokig. Utrustning mot oljeläcka. Ja. Jag tror att det går att hoppa över staketet där, men jag är duktig. Jag är inte duktig. Så jag struntar i det. Jag brukar alltid kryssa. Men jag har kommit över någon gång. Någon gång. Det kanske var en bugg, jag vet inte. Allt buggar. Vatten ska jag inte ha. Jag ska ha den där. Så. Läckan är tätad. Ni ser att oljan slutar spruta ut. Så att det är nästan så att fickparkera den här hästen när man ska försöka ta sig ut från trånga utrymmen. Du ska vara klok och svänga upp lite smart. Så ja. Lilla. Men där. Bra, en kvar och sen ska vi återvända till Bella. Vilken himla miljökämpe man är, va? Så där. Då ska vi bara raka spår tillbaka. Vi kan prova att hoppa över och se om det går och försöka fastna. Jag kommer över! Halleluja! Jag funderar lite grann över hur många stjärnor vi har kvar. Jag kan tänka mig att en måste vara för Vista. En måste vara för Vistastallet. Vad är det mer för någonting? Sunny Vilarenan ska vi till. Sen vet jag inte mer. Vad irriterande. Då kollar vi, har jättemycket uppdrag här uppe nu. Det är roligt. Ett av dem är säkert Sabine. Ja, Sabines bana ser jag faktiskt fram emot. För det är den enda terrängbanan i det här spelet. Och terräng är ju kul just för att man springer fort, man hoppar hinder, man... Ja, det är typ det man är van vid att göra. Så det är ganska nice. Nu stör jag mig jättemycket på den här buggande svansen. Jag tittar på den där rutan som liksom inte går utan ska. Det är jättekonstigt. Ser lite bättre ut från sidan. Men alltså, det måste vara fel med Pennys byxor också. Titta liksom mellan benen på henne. Vad gör man? Allt för vita ritbyxor. Jag tror bara att det finns de här vita ritbyxorna i hela spelet. Jag tycker att om vi ändå ska till Rodillas ridskola och tävla i dressyr så kan vi väl passa på att ha vita byxor på sig. Man ska ju faktiskt ha vita byxor om man tävlar på riktigt. Men jag tror bara att det är det här spelet som det finns vita ritbyxor. Så, då var det klart. Och nu ska vi städa lite grann här i området. Så vi får en utrustning för oljeborttagning som ser ut som en fiskhåv. Och nu ska vi ut på vattnet. Och vi ska ta bort olja. Det är svårt ord idag, känner jag. Så ut i vattnet. Man får placera sig ganska nära oljan som ser ut sådär vackert. Och genom att klicka på oljan med hoven så försvinner den. Jag tror jag går upp här, jag kommer aldrig komma fram annars. Framåt hästen! Det är lite irriterande att det är mycket saker i vattnet. Det är som om de skulle kräftfiska med langostini i höstryttaren. För hästen kunde gå fortare än trav och det känns som att hålla på evigheter. Och titta vad djupt vatten det var här. Oj, oj, oj. Nej, jag gick ju förbi det.
Så, ska vi få till. Jag har känslan av att det snart kommer bli mörkt också. Kanske skulle passa på att sova över. Men jag tror att vi är färdiga här i viken efter det här. Och det är skönt. Det här är nog den uppdragsserien jag tycker är bland de tråkigaste i de här fyra spelserierna. Just för att det är liksom bara fram och tillbaka med svanar och olja och hovar och ja. Då är det nästan roligare att kräftfiska på augusti. Bara nästan. Jag hatar att behöva kuta fram och tillbaka hela tiden. Man blir så trött på det. Särskilt på så långa distanser. Ja, nu börjar det bli mörkt. Man ser att det liksom blir lite gulare i skyn. Eller i hela omgivningen. Lite gulrosa. Då börjar det bli skymning. Så, ska vi se vad Bella har att säga. Hallå. Jättebra, säger hon. Och vi är färdiga med Bella också. Jag tror inte vi kommer träffa henne mer i det här spelet faktiskt. Hur ska vi göra det här nu då? Ja, det blir jättebra tror jag. Ronnie Bob har ett uppdrag, så vi tar ett snack med honom. De man ändå är här, känner jag. Och han har kaffe, så ska jag ta med oss till Bella. Vi var inte alls färdig med Bella. Vi passar på att dra ner till henne direkt då vi ändå är här. Varmt kaffe. Ja, om det var kallt kaffe skulle det vara lite synd. Om det var i termos. Mamma. Bra, nu hoppas jag att vi är färdiga med henne. För jag tycker det är så tråkigt att kuta runt nu på stranden. Men jag har gått upp två nivåer bara nu. Bara två kvar. Level 11 är ju högsta i det spelet. Men nu ska vi se här. Uppdrag hos Jordan också. Orkar man ta sig dit? Nej. Men vi gör så att jag sover över nu och i nästa avsnitt ska vi upp mot Bovista.